Vid 30 km alltså Mogrändet sålt. Nu har vi Gunde på väg in mot varvningen här. N41 för Prokhororov som alltså är sjätte man vid 30 km och som är på stadig uppgång. Och här kommer nu Gunde Svan. Gunde som passerar på en tid som är 2:14 bättre än Forsberg. Han är alltså en sekund efter det sålt. Och 25 sekunder efter Mogren. Just det, vi har vid 33,3 kilometer så har vi Mogren i täten 24 sekunder före Dutzold, 25 före Svan, 43 före Daly och 55 före Ottosson. Prokhororov fortsätter att gå starkt. Han såg lite sliten ut här, men han håller ju ett högt tempo. Och då, Örjan, så kan vi tro det att Mogren har kopplat greppet. Nej, det är tidigt. Det är långt kvar. Det är långt kvar. Men det ser bra ut för Mogren. Det gör det, därför att Svan tappade alltså på Mogren ett tiotal sekunder där uppifrån 30 kilometer och ner hit i varvningen. Och det är en tendens som inte riktigt talar till Svans fördel. För det där är väl ett parti som Gunde gärna skulle åka fort i. Ja, det är riktigt. Det verkar som som Mogren har kopplat greppet, som sagt. Han får ju baktider hela tiden nu på Svan, och han har ju koll på de övriga konkurrenterna då, eftersom Ulvang och Smirnov som startar senare inte har med den riktiga tätstriden att göra. Ulvang som ligger 8 och Smirnov som är 9 vid 30 kilometer. Ska det äntligen bli en guldmedalj för Torgny Mogren? Det undrar vi. Det är långt kvar dock. Det är ett helt varv kvar för de här killarna. Vi får alltså se de här näst in i stadion igen när de har åkt 40,3 kilometer. Där Prokhororov har bästa tid, 1:41,01. Henrik Forsberg på 10:e plats, alltså Majbäck på 14:e. Efter 30 kilometer. Vi ska väl ha Majbäck här på väg mot 40 kilometer. Tillsammans med Christian Kjeldahl. Sista passeringen skiljer då mellan Majbäck och Forsberg. 22 sekunder till hade Forsberg till godo på Majbäck där. N42:16 var alltså passertiden på Forsberg. Och jag tror att han och Majbäck går ganska jämnt. Eller om Forsberg plockar, drar ifrån lite grann så där ett par sekunder mellan varje passering här. Det lutar väl åt det. Majbäck N42:50. Är då 34 efter Henrik Forsberg. Har alltså tappat lite till.
Procuroro fortsätter att gå starkt där. Han har ju tagit 21 sekunder på ytterligare på Henrik Forsberg. Ja, det är ganska jämn tendens. Det är, de där går i sitt tempo och tidsavstånden tänjs ut i en ganska jämn takt. Vi har nu Ulvang inne i hästskon här, Örjan, efter 33,3 kilometer. Ulvang, ja, som får då en tid som är 20 sekunder bättre än Henrik Forsberg. Då är han långt efter. Han är alltså 2,09 efter Torgny Mogren. Och han tappar några sekunder mot Forsberg för varje passering. Om den trenden står sig i ungefär samma takt som det har varit, då vet du tusan om inte Forsberg kommer att vara före Ulvang i mål. Men som sagt, den där sista milen i en 5 mil, den är inte som de 4 första. Björn Dählie har varit ute igen och 38 nu. Han var minuten före Prokhorov vid 30 kilometer. Prokhorov som har en 41 här inne. Så ganska snart ska Björn Dählie komma in i stadion efter att ha kört 40,3 kilometer. Smirnov och Korunka på väg att passera vid 33 kilometer. Smirnov som ser ut att gå ganska jämnt här med Henrik Forsberg. Startade 32 minuter efter Henrik. Och ska vi se, vi märket har gått precis 32, ja. Precis lika med Henrik Forsberg ligger Smirnov nu. Så har han tappat 16 sekunder på Forsberg från den förra jämförelsetiden vi hade. Bara på 3 kilometer har han gjort det. Och Korunka då 30 sekunder sämre tid. Nu har alltså åkarna varit ute på den, ska vi säga, den här har vi Dählie på väg mot 40 kilometer. Knicksigaste slingan, den slingan som går bort där inte är så många tunga backar och heller inte så många rent platta partier, utan där det är lite små upp och ner hela tiden. Och det är efter att ha avverkat det partiet som Dählie nu kommer och ska gå ut på sin sista mil. En 39,56. Tagit 6 sekunder på 5 sekunder då på Prokhorov. På en mil, ja. Det är alltså ganska jämn fart dem emellan. Men än så länge så håller ju Dählie-stilen ganska bra. Han ligger alltså på fjärde plats. Han ligger vid 33,3 kilometer ska vi säga, ligger han på fjärde plats. 43 sekunder efter ledande Torgny Mogren. Och 18 sekunder efter medaljplats som just där är Gunde Svan. Om man då tittar på hur de har åkarna åkt den här milen mellan 30 och 40 då, så är det Dählie som åkt snabbast. 5 sekunder före Prokhorov och Pulvara som ju har hängt på Dählie. 30 sekunder långsammare den här milen har Henrik Forsberg åkt. Maybeck har fått stryk med 41 sekunder mellan 30 och 40 kilometer av Dählie. Mm.
ner vid Ballon på väg in och vi väntade närmast på Pavel Bent. Pavel Bent nummer 44 som har varit ute i 1.39. Bent som var på sjunde plats. Han låg efter alltså 3 mil. 1.10 efter Delhi. Och 10 sekunder bakom Prokhorov då. Prokhorov som hade 1.41.01 som är väl den som kan vara lämpligt att fortsätta jämföra Bent med. Och någonstans där ute i skogen och på lägderna pågår nu för fullt jakten. Med Desolt, Ottosson och Mogren först och Svan en bit bakom. Undrar jag om Mogren nu på den här slingan har kommit i fatt Desolt och Ottosson. Och 1.40 nu för Pavel Bent. Han har en minut på sig att klara av Prokhorovs tid. Han var alltså 10 sekunder bakom efter 3 mil. Och här har vi Bent på toppen av backen, strax på väg in i stadion. Och nummer 42, spanjoren, ja, som ju gjorde en så fin stafettsträcka också. Ja, han åkte ju jättebra på stafetten överallt. Han var 10:e man på sista sträckan. Han fick bara stryka av Mogren med en dryg minut. Och till exempel bara 30 sekunder efter Räsenen. Nu masserar han sina ben. Är lite stum kanske spanjoren. Men hemskt roligt att han kan åka så här fint. Att han kan hänga med Pavel Bent. Nu gäller det bara att bita ihop också den sista milen. Ja, spanjoren går ju mot en, ja, bland de bästa 15 kanske. Om man hänger med Bench, säkert. Bench har tappat på Prokhorov. Men den tendensen hade vi ju redan, att Bench gick lite långsammare än Prokhorov. Och han tappar ju inte så där förfärligt mycket. Han går fortfarande mycket, mycket bra. 1.41.24. Han har tappat 13 sekunder på Prokhorov sista milen. Han har tappat 18 sekunder på Delhi. Han har tagit 12 sekunder på till exempel Henrik Forsberg. Och spanjoren går alltså snabbare än Henrik Forsberg nu. Vad säger vi om det, Jakob? Det är du som ska säga de sakerna. Juan Jesus Gutierrez skriver vi nu in i vårt protokoll. Och notera på honom 1.42.25. Jaha, han är, här har vi Mogren, Desolt. Men var är Ottosson? Var är Ottosson? Har han fått lov att ge sig? Ottosson har släppt, han är inte med i den där klungan. Nej, han är inte det. Tyvärr. Vad synd, Ottosson som... Där kommer han, är ett 50-tal meter efter Mogren och Desolt. Den som fortfarande hänger med där är André Jungen, schweizaren. Men han startade ju långt, långt före de andra så att han inte på väg mot någon bra tid. Men nu är det Mogren som drar tåget när det strax återstår bara en mil. Tåget som han har kopplat av ett par vagnar. Ottosson är avkopplad och undrar jag om schweizaren ska orka hänga med den sista milen. Och jag undrar jag vad Desolt ska försöka hitta på. För i den här situationen är han ju en slagen man. Men han kan ju med största sannolikhet dras fram till en medalj av Torgny Mogren om han nöjer sig med att ligga bakom. Eller om han nu i det parti som kommer ut från stadion och upp mot 45-46 kilometer kommer att gå så där bra som han har gjort på de tidigare varven och försöka springa från. 1.39.07 på Mogren.
Nu går det fort. 1.39.38 på det tal. Han har tagit Dehlin i 24 sekunder på den sista milen. Och här kommer Ottosson, 1.40.27. Vad har vi då Ottosson i förhållande kanske till Prokhorov som vi vet går väldigt starkt? 34 sekunder före Prokhorov. Men han har gått 8 sekunder långsammare än Prokhorov på sista biten här. Och nu har Ottosson inte längre den här draghjälpen. Det kan bli tufft för Ottosson nu på den sista milen. Men Torgny Mogren alltså i ledningen med 31 sekunder över Detroit. Och med 49 sekunder över Björn Dehlin. Och då, Gunde Svan, vad ska du nu kunna hitta på? Vad har du gjort på den här slingan sen vi såg dig sist? På de 7 kilometerna som har avverkats. Vi slår in start nummer 58 på vår klocka. Och då har den tickat iväg en timme, 38 minuter och 10 sekunder när Gunde Svan kommer i bild på väg uppför backen innan han ska susa in i stadion. Vi får två tider då vid 45 kilometer där vi tydligen inte får några bilder. Henrik Forsberg passerat på 1.57 och 28. Och Alexej Prokhorov, nummer 20, har passerat på 1.56 och 33. Då går ju plötsligt Forsberg klart snabbare än Prokhorov. Ja, Prokhorov var ju som vi såg lite sliten här i varvningen. Han hade gått fort då, men såg som sagt var lite sliten ut. Och Gunde Svan kommer ju naturligtvis inte att klara Mogrens tid. Det var ju heller inte att vänta. Frågan är hur långt efter Svan nu kommer att vara. Han var 25 sekunder efter i varvningen vid 33,3 kilometer. Och tiden mot Mogren är ute där. När Svan passerar målskynket. Och han ska upp i hästskon och ner på andra sidan. Och jag tror väl att han går ungefär i samma tempo som Mogren. Han har väl knappast plockat in någonting på Torgny. I så fall ganska lite. Ja, förresten. 1.39. Han har tappat 6 sekunder upp på Mogren om man tittar på sista milen. Men om vi tittar från varvningen så har han ju istället lockat in 5 sekunder, ja, på Mogren. Och nu du, Gunde Svan, gäller det nog att blåsa på här i det här partiet som har varit lite tungt för dig om du ska ha någon chans. Henrik Forsberg på väg mot mål. 2.07, 23,1. Och det är en tid, Henrik Forsberg, som vi tror kommer att räcka ganska långt. I VM-debuten. Stackars Forsberg som ju missade hela förra världsmästerskapet. Som blev sjuk till det här och trodde att allt var kört igen. Men som har frisknat till och som ju gör en alldeles strålande VM-debut nu. Och har en plats bland de 10 bästa inom räckhåll kanske. Ja, det har han. Han låg ju 8 då vid 40 kilometer. Men då har vi ju Ulvang och Smirnov kvar. Och vi har spanjoren på uppgång om han orkar hänga med Ben. Han var bara 8 sekunder bakom Forsberg. 20 sekunder alltså leder Torgny Mogren med över Gunde Svan. Jag är upplagt för att ryta det här. Ja, vilken kamp det kan bli mellan de här två nu på den allra sista milen. Det verkar ju nu som det kommer att stå mellan Mogren, Svan och Desolt. Ska inte räkna bort Dehlin, men han har ju mattats lite grann. Dehlin har mattats lite grann, ja. Och Ottosson kan vi väl räkna bort förmodligen, Örjan. Ja, det kan vi. Det är 4 man nu om medaljerna. Och 2 av dem är svenskar. Det är Torgny Mogren och det är Gunde Svan. Och just nu är de 1 och 2. Svan har alltså 11 sekunder till godo på det sålt här nere i stadion inför den sista milen. Och nu har de alltså ett parti som först är ganska flack.
och som sen bjuder på banans tyngsta backar. Och sen är det relativt lätt sista 2 kilometerna in i stadion. Ja, den sista slingan då är ganska lätt här. Det är en litet parti som är lite tyngre där, mellan 9 och 10 kilometer då på den här 16 kilometers slingan. Men sen de sista mellan 13 och 14,5 då är det väldigt tungt där åkarna har en 3 kilometer kvar. Rejäla långa backar. Sasaki har gått ganska bra här mot slutet. Han har kommit smygande, japanen. Smög ju upp till en 17:e plats var det väl vid 30 kilometer. Och frågan är om inte Sasaki kan knipa åt sig ytterligare några placeringar nu. Det kommer han alldeles säkert att ha gjort. I den del av banan där åkarna är nu har alltså Detzold haft sin bästa åkning på de 2 första varven. Mogren har gått ganska bra där också. Han gick väl i stort sett jämnt med Detzold på förra varvet där. Medan Svan på båda de 2 första varven har tappat lite i det partiet. Ja, det bästa för Mogren vore ju nu om Detzold är så pass pigg så han kan gå upp och hjälpa till med farthållningen här. De första kilometrarna på den här slingan. Sasaki går in på en 10:e plats så länge. När då Ulvang och Smirnoff ännu inte har passerat. Fem svenskar bland de 11 bästa så långt vid 40 kilometer alltså. Mogren 1, Svan 2, Forsberg 8 och Majbäck 11. Mogren har alltså ett brons i detta VM. Han hade 2 silver i det förra VM:et 1989 i Lahtis. Och han hade ett brons på 5 milen i Oberstdorf 87. 4 individuella medaljer alltså. Han har 3 guld i stafett och 1 silver i stafett här. Och han längtar så innerligt väl efter en guldmedalj i Torgny Mogren. Som blir 28 år i sommar. Och som liksom ständigt har fått leva i skuggan av Wassberg och Svan. Trots att han ju är en suverän skidåkare, Mogren. Men det krävs ju en guldmedalj för att bli riktigt, riktigt erkänd. Och det har han ju sagt själv också så många gånger. Och nu jagar han den där ute. Och han vill ha den så hett. Och Svan sa på presskonferensen igår att det vore jättekul om Torgny kunde vinna. Men jag tänker inte ge bort något gratis. Om vi jämför Ulvang då med Forsberg så ledde ju Ulvang med 20 sekunder vid 33 kilometer. Nu är han lite någon sekund efter. Före. 2 sekunder före. Ulvang är det, ja. Rungaldier kan inte rubba Forsbergs tid. Det kan han inte kunna göra heller av de mellantider vi har fått. Vi har fått en tid på Björn Däli vid 45 km. 1.54 och 49. Han tar ledningen med 1.47 före Prokhorov där. 1.54.49 på Björn Däli. Detta alltså vid en kontroll som den norska radion har väl vid cirka 45 kilometer. Och nu hoppas vi ju så innerligt väl att vi ska få de bilder som vi har blivit lovade vid 46,5 kilometer. Snälla, snälla producenten. Blås oss inte på de bilderna. Nej, här kommer de också. Thank you.
5, 56, 42 noterar vi på Björn Dähli. Som nu efter detta har en tung backe kvar. Och här kommer Prokhorov i den sista kurvan. Han kommer ju att ta ledningen stort. Prokhorov har ändå mattat sista biten här. Han har ju tappat en hel del både på Dähli och på Forsberg. Prokhorov som var sjätte man vid 40,3. Smirnov passerar där på elfte plats, 3,32. Bakom han är efter spanjoren också nu, Smirnov, och efter Forsberg. ...2,06, 41,4. På Alexej Prokhorov. Som har gjort ett bra lopp. Som gör sitt klart bästa lopp för säsongen. Han har åkt klent i de individuella loppen här. Och han gjorde en dålig stafettsträcka också, Prokhorov. Vi trodde inte särskilt mycket om honom. Men det här är kanske det han är bäst på. Att åka 5 mil. Eller att i alla fall åka relativt långa sträckor. Och det här är väl bästa lopp han har gjort sedan han vann världscuplopp i Trondheim förra året. Då ska vi snart ha Majbäck mot mål. Majbäck som har klättrat upp en placering och är 13:e man. Efter 40,3 kilometer. Ja, nu trycker vi in 53 på klockan. Ska vi se var Torgny Mogren kan vara någonstans. 1:51,5. Lite drygt har han varit ute. 3 minuter har han på sig att straffa Björn Dählis tid vid 45 kilometer. Han ledde alltså med 42 sekunder över Dähli vid 40 kilometer. Och nu gäller det att det sålt inte har sprungit ifrån honom i backarna. Huvva, måtte inte det ha hänt. Smirnov har passerat 40 kilometer. Har vi dragit den tiden? Det har vi gjort. På en 11:e plats. Just. Efter Forsberg och efter spanjoren kunde vi konstatera då. Vi ska väl ha Pavel Bentz på gång. Pavel Bentz bör vara i bild när som helst uppe vid 46,5 kilometer. Eventuellt då i sällskap med spanjoren. Vi har en tid på Pavel Bentz vid 45 kilometer, 1:56,14. Det är alltså 1,5 kilometer ungefär tidigare än den här kontrollen som kommer i bild vid 46,5. Majbäck på väg mot mål. Har tappat ytterligare lite grann på Forsberg. Det har varit samma tendens genom hela loppet att Majbäck har haft lite sämre fart än vad Forsberg har haft. Och Majbäck och Sjöndal har ju haft sällskap nästan hela loppet också. Och Majbäck går in på 2:08, 22,1.
Det är Forsberg som har forcerat bäst hittills de sista 3,5 kilometer. Han tog 12 sekunder på Prokhorov där och 8 sekunder på Majbäck. Vi har alltså den situationen då att Benz har gått mycket bra. Benz har gått mycket bra fram till 45 kilometer jämfört med Prokhorov. På en tid på Mogren nu vid 45 kilometer. Oh. 53 och 44. 1.53 och 44. Och då undrar vi, var det sålt med där? Det sålt var med. Men hade alltså inte gått ifrån. Och då kommer Torgny Mogren att klara av Maurilio de Zolt. Och då hänger det bara på Gunde Svan. Mogren alltså 1.05 före Björn Dähle vid 45 kilometer. Och fortfarande i så fall då cirka halvminuten före de Zolt. Här kommer de nu upp för backen vid 46,5 kilometer. Och stå på nu Torgny Mogren. För nu kan du köra mot VM-guld. Upp för den näst sista tunga backen ska du nu. Och Maurilio de Zolt hänger med dig i hasorna. Men du kommer att slå italienaren. Italienaren som väl kommer ändå att knipa en medalj idag. Fantastiskt gjort bara det. 1.55.34 noterar vi på Torgny Mogren. Och då skriver vi 1.56.05 på Maurilio de Zolt. 1.08 är Mogren här före Dähle, har knipit ytterligare någon sekund alltså. Och då väntar vi på Gunde Svan, närmast vid 45 kilometer hos norrmännen. Han har varit 1.53.40 nu Gunde. Och vi vet att Mogren hade 1.53.44 där. Vi vet också att Gunde var ungefär 20 sekunder bakom Torgny när de var inne i stadion efter 40,3 kilometer. Dähle på väg mot mål. Dähle är då samtidigt på väg mot mål, men Dähle är inte på väg mot någon medalj. Mot en fjärde plats. Ett mycket bra lopp har han i alla fall gjort, den saken är klar. Och nu väntar vi mycket, mycket spänt på mellantiden för Gunde Svan vid 45 kilometer. 1.54.07. 23 sekunder bakom Torgny Mogren. Men 8 sekunder före Maurilio de Zolt. Och nu Torgny Mogren har du ditt livschans. Nu kan du väl inte missa det här med 5 kilometer kvar att åka. Då har du greppet över Gunde Svan med 23 sekunder. Samtidigt så kommer Björn Dähle att ta en kraftig ledning i mål. När han nu ångar in så har det gått 2 timmar, 4 minuter, 52 sekunder precis för Björn Dähle som har fått göra sitt eget lopp där framme, inte har haft någon att hänga på och bara har fått baktider. Och visst har den unge norrmannen åkt alldeles strålande. Men, nu väntar vi på Mogrendet, Solt och Svan på sista halvmilen. Snart ska vi väl få se Svan uppe vid 46,5. Ja, han var ute 1.55.30 där. Mogren hade 1.55.34 där. Och här kommer Gunde Svan. Tiden mot Mogren är ute nu. Och sekunderna tickar. De Zolt har 1.56.05. 06 till och med. Och Gunde Svan blir efter Torgny Mogren 1.55.54, 20 sekunder. Han har knipit några sekunder i backen här, Gunde Svan. Men det ska väl ändå inte gå för Gunde att vinna en fjärde femmil idag. Och att ta sitt andra VM-guld i detta världsmästerskap. Därför lagkamraten Torgny Mogren ska väl ändå klara av det här. Ser han inte lite trött ut, Örjan? Undligt vore det väl annars. Men... Det gör alla när det är 300 meter kvar av en femming. Men jag tror att det ska mycket till om Gunde ska klara det här. Det lutar åt att Mogren tar sitt första guld och det tror jag att de flesta unnar honom. Har du nollställt alla klockor nu, Örjan, så ska vi se om vi kan ta
en mellantid vid ingången här mellan Mogren och Svan också, så att vi har reda på oss om det skulle dra ihop sig till sekundstrid här. Men vilken fantastisk svensk dag, därför att just nu har Gunde Svan 12 sekunder till godo på Marilio Dezolt i striden om silvret. Slutar åt dubbelt svensk. Oj. Forsberg gjorde en mycket fin forcering också. Han har varit snabbast från den sista tidskontrollen, 46,5 in i mål. Slagit Björn Dählie med 5 sekunder där. Ottosson har vi glömt bort i röran här. Han har väl passerat lite grann i skymundan då vid 45 och vid 46,5. Vi får väl se hur pass mycket krafter Otto har haft på sista milen när han inte längre orkat hänga på Dezolt och Mogren. Forsberg just nu på en tredje plats alltså, och Christer Majbäck ligger sexa. Etta Björn Dählie och tvåa Alexej Prokhorov. Det är 2 timmar och några sekunder för Torgny Mogren, och om 3-4 minuter så ska vi väl ha Torgny Mogren i bild. Efter nära tidskontrollen nu, den sista 6,5, så är det en liten utförslöpa. Sen har man 2 stycken rejäla motbackar då man befinner sig på banans högsta punkt, och sen är det stort sett bara utför ner i stadion. En och en halv kilometer. Hervé Banan, fransmannen, gör ett bra lopp. Vi måste trycka in nummer 44 här också, Pavel Bentz. Vi ska väl ha honom in här snart. Han har ju gjort ett fint lopp, och eventuellt då också den här spanjoren, sensationelle spanjoren, som ju kan göra någonting riktigt fint här. Skulle väl få det som en liten mellanrätt här innan medaljstriden avgörs. Här kommer Bench. Han har... Det ser ut som Guterres har fått släppa Bencher. Ja. Och det var ju så att Bench hade 19 sekunder bättre tid än Prokhorov vid 45 kilometer. Och vi kommer att få näst bästa tid på Pavel Bentz från Tjeckoslovakien, som har gjort ett jättefint lopp. Har fått göra allt jobb själv och går in på 2:06.20,1. Och så får vi en delrapport som säger att ledningen för Mogren mot Svan är 19 sekunder i början. Och då bör saken vara klar. Det bör vara VM-guld till Torgny Mogren om han står på benen nu in bara. Det ska inte vara några svårigheter. Det är en liten sladdkurva, 1,5 kilometer före mål. Men det är säkert inga problem för Mogren, som är en duktig utförsåkare. Torgny Mogren, spelevinken från Åsarna, som är så populär i alla läger. Som är en kille som jag tror varenda människa i skidvärlden skulle unna ett VM-guld. Och här kommer han nu på väg mot det. Och han har väl, ska vi säga, bronsmedaljören i släptåg. För vi gissar väl att det är brons som Aurelio Dezolt kommer att få. Torgny Mogren, nu går du nog mot VM-guld här. Nu har du bara en kurva kvar. Stå på benen nu bara, Molle. I den här sista kurvan så grejar du nog det här. Här kommer den sista kurvan och med lätta steg mådansar Mogren nu in i stadion. Glider ner på den sista backen. Och Dezolt glider med, och publiken i stadion har dubbelt skäl att jubla åt ett strålande lopp åt Dezolt och mot en blivande guldmedaljör. Vi vågar nog säga det. Torgny Mogren, nu har han 50 meter kvar till mål och 50 meter kvar till VM-guldet, väl Torgny. Han tittar på Dezolt, han tittar på publiken. Dezolt vinkar och Mogren går i mål på 2:03.31.04. Och då går våra tidtagare upp på Gunde Svan, som startar 2,5 minuter bakom. Här är en lycklig Dezolt. Och var har vi Mogren där nere i röran då? Ja, vi får titta på denne fenomenale femmilsåkare Maurilio Dezolt, som tar sin fjärde medalj i stora internationella mästerskap över den här distansen.
Mogren har ju fått baktid hela tiden här och på Gunde Svan som startar 2,5 minut efter. Han såg ju ganska säker ut när han passerar mållinjen. Han gjorde det. Det såg inte ut som om Mogren direkt förtog sig på upploppet. Det har gått 1 minut och 40 sekunder från ett litet gupp uppe på rakan före kurvan där. Där vi nu snart väl ska ha en bild på Gunde Svan. Det har gått strax 2 minuter. Och här har vi Mogren intervjuandes av Hasse Johansson i Riksradion. Gunde kan inte ta det lugnt. Han har ju då en match om silvret här med Desolt. Just det. 11 sekunder till godo på Desolt och vid sista tiden vi fick här. Desolt som får 2.04.01,9. Jaha, nu har de där 2,5 minuterna strax gått. Jag vet inte om producenten kommer att lägga in den där bilden uppifrån kurvan där. Vi har spanjoren Gitere som är inne på 7:e plats. Här har vi Svan. Och här har vi Svan. Här är... Nej, det är inte Svan. Det är Otto. Det är Otto, sa jag. Tänkte väl, annars hade det... Oj, oj. Annars hade det varit guld för Svan faktiskt. Nej, det är Ottosson som kommer. Nej, det är... Ottosson klarar inte Prokhorov. Ottosson gör ändå en väldigt fin 5 mil. Den saken är klar. Och Ottosson 2.06.45,1. Har vi Gunde längst bort i stadion. Och här kommer Gunde Svan glidande mot mål. Han kommer inte att klara Torgny Mogren, men han kommer väl att klara Maurilio de Tisson. Ja då. Det gör han. Här kommer silvermedaljören Gunde Svan. Vilket otroligt fenomenalt fint VM du gör, Gunde Svan. Med 1 guld och 2 silvermedaljer. Men idag rår du inte på Torgny Mogren. Men jag tror inte att du deppar allt för mycket över det. 2.03.48,8. Tog in 2 sekunder till alltså. Men Mogren tog det ganska lugnt över upploppet. Och vilken härlig syn att se en sån lycklig silvermedaljör Gunde Svan krama om en säkert ännu lyckligare guldmedaljör Torgny Mogren. Vilken underbar syn. 17,2 sekunder blev Mogrens segermarginal till slut. 30,1 sekunder till Desolt och 1,20 till Björn Dählie. Det är de fyra vi har handlat om hela det här loppet som ja, till sin karaktär blev rätt lik damernas 3 mil igår. Där också var 4 stycken det handlade om egentligen hela vägen. Och där just den fjärde, som i det fallet var Belmondo, började halka efter lite grann på slutet. Ja, vilken härlig avslutning. Mogren 1, Svan 2, Ottosson ligger just nu 7, Forsberg 8 och Christer Majbäck 13. Då ska vi in Ulvang, nummer 64 också. Får inte glömma bort honom och vi har Smirnov kvar. Och då kan vi också faktiskt göra som så att vi skriver in Valdifjemme 1991 bland de allra mest framgångsrika världsmästerskapen i längdskidåkning för svensk del. Den svenska truppen kommer att åka hem med 2 guldmedaljer, med 5 silvermedaljer och med 1 brons. Det vill säga 8 stycken medaljer, lika många som rekordmästerskapet Oberstdorf 1987. Men den gången var det 3 guldmedaljer, så det får väl smälla lite högre då. Men början, svensk längdskidåkning står stark. Ja, verkligen. Roligt att se. Vi har även haft framgång på damsidan här i under den här mästerskapen som är positivt. Ja, det var herrarna vet ju att de har varit bra. De har ju dominerat hela 80-talet. Men Billan har gjort ett bra mästerskap här och en del av de andra tjejerna har stuckit upp och visat att de kan vara med i världstoppen. Och Svan har tagit 3 medaljer, Mogren har tagit 2. Majbäck har också tagit medalj och Westin har tagit medalj. Och här står nu Torgny Mogren och blir intervjuad igen. Jag vet att vi har en intervjulänk hem härifrån så småningom så att ni också kommer att kunna få höra
guldmedaljör Mogren och silvermedaljör Svan berätta om den här underbara, härliga duellen de har haft i spåret. Där det ju egentligen aldrig har skilt mer än, ja, det var 25 sekunder som mest mellan Svan och Mogren, och det var efter två varv. Det var egentligen där någonstans Mogren kopplade greppet mellan 23,5 och 33. Så har han tagit Svan med 23 sekunder, och sen så har de åkt relativt jämnt igen i fortsättningen. Ja, det stämmer. Det var där i början av andra varvet som Mogren satte in stöten. Nej, det var roligt för Mogren. Ja, det var underbart roligt för Mogren. Och som vi sa, jag tror att det är många människor. Jag vet att Mogren är väldigt populär bland oss journalister, för att det är en glad och trevlig kille som alltid ställer upp och som inte har några divafasoner. Det har förresten ingen i det här landslaget. Men han är en så påtaglig trevlig prick. Och jag tror väl också, Örjan, håller du med om det, att han är populär också i bland andra skidåkare och ledare från andra länder? Ja, det finns nog ingen som har något negativt att säga om Mogren. Är en positiv och lättsam kille. Jag gissar väl att Åke Jönsson hemma i studion, om du hör oss, att du kan instämma i de omdömena om dagens guldmedaljör Torgny Mogren. Sasaki går ju ett bra lopp. Han är alltså, vad blir han? Han blir 17 sekunder efter den stora skrällen idag, spanjoren Guterres, Jesus, som åkte så bra på stafetten. Just det, vi har alltså spanskt på 9:e plats och japanskt på 10:e plats i listan, Örjan. Då är det bara några amerikanska eller kanadensiska vi saknar här i toppen. Så. Men då har vi alltså, det ska vi komma ihåg, vi har väl fortfarande ett par... Vi har Ulvan kvar, han har suttit 2.06 nu. Vi har Ulvan kvar som kan komma att peta ner folk. Ulvan som låg någon sekund före Henrik Forsberg vid 40 kilometer. Forsberg som nu ligger på en 8:e plats. Och vad säger man om den här mannen då? Vad vill du sålt, Örjan? Ja, han är fantastisk. Han är säkert jättenöjd med den här medaljen på hemmaplan. Det är en av de stora femmilarna de sista åren. Han såg ju faktiskt lika glad ut som Mogren när han kom på upploppet här. Båda vinkade lite åt publiken och sträckte armarna i vädret över mållinjen. Ja, det är otroligt att han orkar med den tekniken han har. Han småspringer nästan på skidorna. Ja, han gör det. Det är kontrasten till Mogren som flyter ut och glider hela tiden. Desolt, han springer fram i 5 mil. Just det. Mogren glider 5 mil. Desolt springer 5 mil. Jaha, Ulvang har varit ute i 2.07 nu drygt. Och han kommer nog inte att klara Henrik Forsberg. Forsberg som har 2.07.23. Det ser ut som det är Ulvang längst bort där i stadion som kryper ihop i sista backen. Just det, det är någonting... Och tiden mot Forsberg går ut nu. Och då har han ett... 112 meter kvar. Majbäck kommer han väl ändå... Det är inte bara Ulvang det där heller, han är nog inte in i stadion än. Nu kommer det något annat rött ner för backen där. Samtidigt som ni kunde njuta av en repris av Torgny Mogren. Och här står Gunde Svan och skiner som en sol. Det hans silvermedalj idag betyder att han nu har tagit 11 stycken individuella medaljer i VM- och OS-sammanhang. Och att han därmed är värre en självaste Sixten Jernberg. Men då ska vi komma ihåg det jag konstaterat för, men Sixten hade inte lika många chanser. VM gick inte lika tätt och det var inte lika många distanser. Men nu har Gunde Svan alltså flest individuella medaljer. Han har 7 guld, 3 silver och ett brons.
Jag blir fullt hemma i prisskåpet i Skamhed nu. Ja, jag tror det. Om det inte var redan tidigare. Nu Ulvang kommer Ulvang mot mål. Men han har suttit alldeles för länge. Ja, han får bestryka Majbäck också. Ja, det får han. Ulvang klarar icke av Majbäck. Strax under 2.09. Jesus Gutierrez, och han klarar inte av Katsunari Sasaki. Han fick stryk med 30 sekunder av spanjoren på de sista 3,5 kilometerna. Etta Mogren, tvåa Svan, trea det Zolt, fyra Däli, femma Pavel Benz från Tjeckoslovakien som ju också gör ett jättefint lopp början. Ja, det är en överraskning. Det är tjeckernas bästa insats under VM. De har ju varit en liten besvikelse annars. Misslyckats både i de individuella loppen och i stafetten. Sexa Prokhororov, sjua Ottosson, åtta Forsberg, nia Gutierrez, Spanien och tia Sasaki, Japan. Där har vi ju de två. Ja, Sasaki är ju ingen skräll egentligen, för han åkte bra förra VM:et också, men Gutierrez är en skräll. Nionde man. Ja, verkligen. Det är roligt. Och för svensk... Förlåkningen behöver ju spridas lite grann, så att det är kul när de här udda länderna sticker fram näsan. Med Majbäck på 14:e platsen har vi alltså svenskt idag på placeringarna 1, 2, 7, 8 och 14. Korunka går in på en 19:e plats. Och då ska det bara vara Smirnov kvar och startar 30 sekunder efter Korunka, men han kommer inte kunna rubba de 15 bästa. Nej, Smirnov. Smirnov har icke orkat med det här. Smirnov som väl kanske är bättre på lite kortare distanser och gärna klassisk stil. Gunde Svan kommer alltså hem från detta VM med tre stycken medaljer individuellt. Det är det väl ingen annan som gör. Mogren kommer hem med två. Ja, det är väl nästan så att ska vi utnämna någon skidkung på det här VM:et. Det brukar ju vara en liten lek som vi sysslar med, då måste det nästan bli Gunde Svan. Ja, vi får väl utse Gunde som kung och Välbe som spelens drottning. Det gör vi så gärna. Och med denna bild på världsmästaren Torgny Mogren och denna reprisbild när han och bronsmedaljören det Zolt glider över mållinjen, så gör vi väl så att vi lämnar till er i studion där hemma att suga lite mer på den här karamellen, så kanske vi kommer tillbaks med mer material härifrån så småningom. Hej då från Vallbyfjällen. Ja, tack så länge nere i Italien. Det blev och en härlig skidupplevelse. Ja, det var faktiskt en önskevinnare idag. Den saken är klar. Det är alltså 16:e plats till Vegard Ulvang. Det blev 17:e plats till Kristen Skjeldal. Och så må vi ett stycke längre ned på lista för att finna Øyvind Skånes i ögonblicket nummer 32. Men vi säger då att Smirnov ännu inte har gått i mål. Men jag tror nog inte han har någon chans att göra något heller med den placeringen. Och då går det mot slutet här. Det är upplösningstendenser här ute på stadion. Folk smiler och ler och gratulerar varandra i sola.